USAs utrikesminister Anthony Blinken är som sagt på besök i Kinas huvudstad Peking. Och han är den första amerikanska utrikesministern som besöker Kina på nästan 5 år. Och mötet skulle egentligen redan ägt rum i februari. Mm, men det sköts ju på framtiden på grund av de här misstänkta spionballongerna i USA som då sköts ner av den amerikanska militären. Vi ska ta fördjupa oss i det här mötet och även USAs och Kinas relation historiskt sett. Och det gör vi tillsammans med Rolf Borseryd. Välkommen. Tack så mycket. Det är lite kyligt och ansträngt, minst sagt. Mycket kyligt och mycket ansträngt. Fram kanske till idag där plötsligt ser ut att vara ett nytt hopp om en lite ljusare framtid, skulle man kunna säga. Ja, vilka förväntningar ska vi ha på det här mötet? Ja, förväntningarna från början var ju nästan noll. Bara det här gamla klassiska att två möts i diplomatins tjänst är viktigt per se. Inte så mycket mer. Mm. Men nu efter mötena som har resulterat i att kanske när vi pratar nu att Blinken sitter med den kinesiska presidenten, det är ett stort steg framåt. Mötena som har varit hittills har varit konstruktiva och bra på många sätt, även om motsättningarna och skiljelinjerna är väldigt tydliga. Men det här är någonting positivt och som jag tror kommer att sluta med att Deng Xiaoping kommer att bjudas in till USA och träffa Biden i höst. Och då har man ju lyft det till en ytterligare nivå. Det vet vi inte än. Men just det, man har pratat om det redan. Ja, ja just det, de har gjort. Och det är min gissning att det blir så om det här mötet mellan Blinken och Xi Jinping går bra. Ändå var det oklart ända tills för egentligen några timmar sedan om de skulle mötas, Blinken och Kinas president. Ja, och det var inte sagt från början. Det var ett utrikesministermöte, men det fanns i pipen, det fanns med där kanske. Mm. Och uppenbarligen tycker man att samtalen har gått så bra att man kan fördjupa det här och hitta flera framgångsvägar för en mer rimlig förhållningssätt över tid här nu. Och det gör att det här är ett utan tvekan ett väldigt positivt möte som helhet. Vi lämnar det nuvarande mötet för att blicka bakåt och titta på avgörande händelser som har lett fram till där vi är idag. Och då börjar det med ett historiskt besök 1972. Ja, Richard Nixon kom dit då efter det att Henry Kissinger, som var Richard Nixons säkerhetspolitiska rådgivare, hade varit där och krattat manegen. Då var det ju stendött mellan Kina var stängt, kommunist-Kina var stängt. Det var första mötet. Några år senare... Mellan presidenterna, länderna emellan. Ja, länderna emellan. Några år senare, 79, så utbröt man diplomater, det vill säga ambassadör för första gången. Och sen dess, med den ekonomiska öppningen av Kina, så var det ganska positiva tag länderna emellan. Kina var öppet, gick att investera och det fanns liberala strömningar i Kina, vilket uppskattades i USA förstås. Och sedan har det här rullat på till och från. OS i Peking var ju en positiv tanke. De öppnade sig tillfälligt. Sen stängdes det igen och sen efter det kan man säga har det blivit värre och värre. Och inte minst Xi Jinping, den nuvarande presidenten, när han kom till makten. Han har stramat åt och gjort de liberala små fönstren omöjliga nästan. Idag är det en hårdför diktatur som... Det är en man som bestämmer. Han är omvald för tredje gången som president. Ja, och han har fått mer och mer makt också för varje gång han har återvalts. Exakt, och han kommer förmodligen att sitta som president så länge han lever. Och det gör att han har verkligen landet totalt i sin kontroll. Och det är naturligtvis sånt som har gjort USA oroligt. Samtidigt ifrån Deng Xiaoping på den tiden jag kom till Kina också första gången, när Kina var ett fattigt land fortfarande. Med den ekonomiska enorma utvecklingen som har varit från 78 så har ju då inte bara ekonomin stärkt så de har blivit en spelare på världsscenen, också den militära makten håller på att bli oerhört stark. Mm. Och man skramlar lite grann med vapnen och talar om vem som bestämmer i Sydostasien. Man har tagit över öar bort mot Filippinerna, sprättlöarna. Man har gjort klart att Taiwan gång på gång är tillhör Kina och ingenting annat. Och det här har skapat enorma spänningar förstås. Mm. En del av den här kontrollen visade sig också 2017 när de första rapporterna om omskolningscenter kom fram. Då blev det oerhörda reaktioner i västvärlden och USA. Där är uppemot 1 miljon muslimer, kinesiska muslimer uppe i Xinjiang-provinsen
fängslades eller slängdes in. En del kallar det omskolningsläger, andra kallar det interneringsläger, vilket det nu var. Och det gjorde att det blev oerhörda spänningar första gången. Mm. Sen fortsatte det med väldigt hårda tag. Sedan med Hongkong, som också var då en alltså ett land, två nationer så att säga. Mm. Man skulle leva med Hongkong i 50 år som en öppen demokratisk enklav. Mm. Mer eller mindre demokratisk enklav. Det gick ju också överstyr med demonstrationerna som så småningom ledde till att man helt enkelt släckte ner. Man skapade nya säkerhetslagar och efter de här demonstrationerna så är det omöjligt att demonstrera i Hongkong. Så att säga. Och det blev också väldiga reaktioner i Hongkong och i omvärlden. Ja. Och det var ju 30 år efter massaken på Himmelska fridens torg. Det hade man ju åminne då. Man trodde att kan det här komma att upprepas från Himmelska fridens torg? Då fanns det också ett väldigt hopp, parentetiskt, 89. Mm. Att det fanns flera ledande kinesiska, Zhao Ziyang som då var premiärminister tidigare och generalsekreterare i kommunistpartiet. Han var liberal, han var studenternas man. Han tog nästan parti för studenterna då, 89, men han hamnade i onåd ganska omedelbart efter och satt i husarrest och dog i husarrest så småningom. Mm. Och sen dess har det bara som sagt blivit svårare och svårare. Och nu är det en nation där ledaren och Xi Jinping håller grepp om landet, om partiet och tillåter väldigt lite. Och också dessutom man har gått utomlands med det som är spänningarna mellan Kina och USA. Man har ju till och med polisstationer i USA till exempel, alltså informella förstås då. Mm. Man ska övervaka kinesiska dissidenter i Kina. Man överväger att skapa en station på Kuba som ska kunna övervaka den västra hemisfären. Det här gör att USA är och har varit djupt oroat. Mm. Men så Kina gör sitt också för att isolera sig och kunna kontrollera det mesta själv. Men sen så kommer då pandemin och då ger sig Trump in i leken och pratar om Kina-viruset. Ja, och då hävdar han med en fas att det här är Kina-viruset. Det skapar en oerhörd motsättning och att påstå på goda eller dåliga grunder, det kan vi riktigt bedöma, det diskuteras ju fortfarande. Var kommer det egentligen ifrån? Man stängde ju ner landet helt där vid 2020 då, och Trump körde väldigt hårt. Trump hade en fäbless för starka ledare, och Xi Jinping var en sån, vid sidan av Putin och Orbán i Ungern och så. Men det ledde ändå fram till ökade motsättningar då, och inte minst efter coronan i Kina 2020. Och sen vann ju så småningom Biden valet och Pelosi åkte till Taiwan. Mm. Det upprörde. Varför var det så stor? Det här är vår mark. Det här är en del av Kina. Här har ni ingenting att göra. Och då blev det enorma militärövningar och hot och provokationer mot Taiwan på ett sätt som man inte har sett förr egentligen, även om det har funnits tendenser till det. Och det har bara ökat och ökat, kan man säga. Va? Och USA har gett sig in med egna fartyg i området och också blivit så att säga angripen eller provocerad av kinesiskt flyg och kinesiska fartyg. Och det är alla de här frågorna nu som på något vis har gått överstyr. Också sen att Taiwans president ska säga åkte till Washington, och då blev det ytterligare provokationer. Också det man var inne på tidigare, spionballongen. Då var ju Antony Blinken på väg till Kina och det ställdes in direkt. Det var en väderballong, sa ja, det hävdar de fortfarande, och USA hävdar att det var spionballong. De sköt ner dem och who knows, vem vet vad det var. Vi vet att det var djupfryst efter spionballongerna. Mm. Och det är därifrån vi är nu, där vi är nu, och ska försöka, USA och Kina ska försöka hitta en väg framåt. Hitta strukturer för både ekonomiskt samarbete, politiskt samarbete, att man vet vad som händer, att man vet vad man har varandra i världen så att säga, och har bättre kontaktytor som man inte haft heller på väldigt lång tid. Mm. Och det tycks ju som om att det här samtalet då, som pågick med utrikesministern Blinken och kinesiska utrikesministern i 7 timmar la grunden för det, och att man nu går vidare med Xi Jinping som gör det möjligt att hitta vägar framåt igen. Ja, vad är det för väg man söker efter? För man ska inte glömma att Trump var jättehård mot Kina i sin presidentvalskampanj, men det var ju egentligen Biden också. Ja, nej, men jag tror att
USA är mycket hårdare än i Europa kan man säga i förhållande till Kina. Och man kanske inte kommer så mycket längre i sakfrågorna. Man kan hitta plattformar, instrument och möjligheter att försöka informera varandra, kommunicera på ett sätt som man inte gjort tidigare, så man vet vad man gör eller inte gör. Så att säga. Och det är väl det i första steget. Och för att kineserna upprepar att USA har ingenting i Sydostasien att göra, det är deras stentuffa hållning. Och USA menar förstås på samma sätt att Kina ska inte befinna sig på Kuba. Och Kina har ju en elegant väg att, så att säga, få inflytande genom ekonomiska satsningar, investeringar över hela världen, som mycket framgångsrikt har gjort, inklusive Europa, i Grekland. Piraeus, hamnen i Aten, är under kinesisk kontroll till exempel. Och de finns ju överallt. I företagsvärlden finns överallt. Och det är på så många områden där de är oerhört starka, och därför vet vi förstås inte om det här kommer att leda till någon. Det är två system som står mot varandra, de två ledande systemen i världen, och de kommer att fortsatt vara det, kan man säga. Hegemonin står på spel, så att säga, framgent här nu. Spännande att se vad mötet de två emellan leder till. Tack, Rolf.